Jag ska bestämma ekvationen för en rät linje genom origo och punkten 3-12. minus 12. Så jag sätter ut y-axel, jag sätter ut x-axel och så sätter jag ut punkten 3-12. minus 12, 1, 2, 3 och minus 12 så hamnar jag här då, 1. Nu eh, ska jag se, 1, 2, 3. Där hamnar jag med punkten. Och så sen så ritar jag en linje som går från origo. Och dit då, och så ritar jag åt andra hållet på samma sätt, så då får jag så där. Och så ser jag då att om jag går ett steg i x-led så går jag minus 1, minus 2, minus 3, 4. Ett steg, minus 1, minus 2, minus 3, 4. Så k-värdet är alltså minus 4 och m värdet är 0 eftersom vi går igenom origo och linjen är ju y är lika med kx plus m. Så k värdet byts ut mot minus 4 så y är lika med minus 4x. m värdet 0 gör att det försvinner så svaret blir minus 4x.